Okay, 44-06. George Salier gjorde god bar förra säsongen. Före hans statistik över dagspris och försäljning. Ska vi titta på den. Rita en spridningsdiagram. 40, 30, 20, 35. Ska titta bara en gång till. 40, 30, 20, 25, 35. Okej. 120, 161, 200, 189, 142. Så tar vi graft på den. Ser du att det finns negativ korrelation. Vad visar den här när det är pris? Det här är priset nu som är här. Nej, försäljning, förlåt. Och här är priset. När priset är mindre eller billigare, så blir det mer försäljning. Och priset högre eller dyrare då, och då sjunker försäljning. Vilket pris gav störst intäkt per dag? Jag hoppas att jag kan ta fram den också, exit. Jag kan kanske exit en gång till. Graf. Och sen kan vi kan kalkyl där. Två variabler. Nej, det kunde jag inte. Okej. Ska vi titta om vi kan ta fram någon annan annat sätt att göra. Kan räkna 40 multiplicerar med 120, så har vi 0, 0, 8, 48, dom. 30, 0 där nu då, 3, 18, 4. 1, 2, 3, 4000. Den här. Ja, jag måste räkna den med min räknare. Vad de två. Jag ska räkna den. 25 då. Men jag behöver inte visa min skärm. 25 multiplicerar med 179. Det är 4, 4, 75. 142 multiplicerar med 35. 4970. Så vilket pris gav störst intäkt per dag? Då är det 35 kronor per kilo då, som gav 4970. Jag hoppas att jag har räknat allt den där rätt då. Ska räkna ändå. 120 multiplicerar med 40, 48. 161 multiplicerar med 30, 4830. Och den där är 4000. Ja, den som jag visade innan, varför jag vill titta på vad heter det nu då? Jag vill titta på två variabel och jag skulle titta på medelvärde då. Men det var inte den som de efterfrågar. Vilket pris gav störst intäkt per dag? Inte genomsnitt. Men om man tittar på genomsnitt så det är 30 kronor per dag. Per liter per dag.